Rullar. Det handlar om lopp 1, Kramfors kommun, Norrlands elitserie, ett försök. Och vi lämnar över till kvällens löpningsreferent som är Mattias Bante. Dags att dra igång tävlingarna här på Bergsåker och vi har strax start. Där har bilen släppt iväg fältet. Vi inleder med startgalopp för nummer 2, Duke of Mine. Snabbast den första biten, 6 Loser on Loser som tar hand om täten. Följs av ett Footloose Sisu där invändigt. Framåt som 2, nummer 8, Fiddlesticks. Längre ner 4, Alice Ruda. Sedan 3, Buzzer Beater. Men det är 6 Loser on Loser fram i täten. Så nu får press av 8, Fiddlesticks som är på väg att överta täten. Daniel Wäjersten och 8 Fiddlesticks längst fram i front leder före nummer 6 Loser on Loser. Vi hade passering på 500 meter på 1:13,8 med nummer 8 Fiddlesticks i täten före 6 Loser on Loser. Sedan följer som tredje nummer 1 Footloose Sisu. Fjärde hästar 4 Alice Ruda. Sedan följer 3 Buzzer Beater. Längre ner 5 Global Wilderness och 7 Follow Me Sisu Lukasen till startgalopperande 2 Duke of Mine. Men det är 8 Fiddlesticks som leder när hästarna har mindre än 800 meter kvar till mål och går ut på den sista bortre långsidan. 8 Fiddlesticks, 6 Loser on Loser ut nu andra spår kommer nummer 1 Footloose Sisu. Följs i andra paret utvändigt av 4 Alice Ruda. Längre ner nummer 7 Follow Me Sisu. 8 Fiddlesticks under press utav nummer 1 Footloose Sisu. Då galopperar nummer 1 Footloose Sisu. Galopp också för nummer 7 Follow Me Sisu. Då är 8 Fiddlesticks som leder in i sista sväng före 6 Loser on Loser. Sedan så är det 7 Follow Me Sisu i andra utvändigt. Vi hade galopp för 4 Alice Ruda. Det är 8 Fiddlesticks, 6 Loser on Loser. Ryggen på ledaren 3 Buzzer Beater. Som fjärde följer 7 Follow Me Sisu. Det är 8 Fiddlesticks, 6 Loser on Loser är inne på upploppet. 8 Fiddlesticks har en längd till godo på 6 Loser on Loser som provar där på utsidan. Men invändigt dock med nummer 8 Fiddlesticks. Med tvååringar som debuterar och vad berättat Daniel Wäjersten om Motto Fiddlesticks, en fin travare från sidan att se på, vad tycker du? Ja, en sån här helhärlig häst som sprang lite på halvfart då, men ändå kunde lägga iväg i 13 tempo när man liksom begärde det där avan, så det var femstjärnigt. Ulfull som kom fort där borta? Ja, min häst sprang lite i sin egen värld då och var inte riktigt med på noten. Att jag måste vara lite självkritisk, att jag körde lite sakta, men samtidigt hade han ett viktigt lopp nästa fredag här med British Crown, så jag ville att han skulle inte behöva gå på pumpen idag. Det känns som att det finns våldsamma fart. Jag hade någon 12,5 sista 400 och då jagar du inte speciellt heller. Nej, precis. Han använde bara spöt i korrigeringssyfte och få han liksom och inte springa och titta på saker som hände på inneplan och sånt där. Så att, nej, han kan springa fort den här. Grattis och hälsa med dig bort till Svante och Skötare och så får du ha en fortsatt framgångsrik kväll. Tack så mycket.